nu. Försök att vara tyst. Hur vågar du tala om för mig vad jag ska göra, din ofrusna dåre? Som kristalltemplet gör mot staden, så verkar det påverka elnätet. Jag förstår inte varför det här händer, men jag klagar inte. Kom igen, killar! Nej, det ska vi inte. För att inspirationstal som är helt otroligt. Just det! Du blir inspirerad! Och du blir inspirerad! Och du blir inspirerad! Alla blir inspirerade! Det var inte alls så det gick till! Strömmen gick faktiskt och alla dörrar öppnades. Men det var inte du som stoppade allihopa! Tjo, jag fick kanske liksom inte med alla detaljerna. Men det var väl typ så. Det var det inte alls! Så här gick det till! Dags att flyga! Visst, spring iväg! Visat ni är de ryggradslösa, värdelösa, usla skurkar alla tror att ni är. Eller stanna och kämpa för att återta vår stad. Och kanske för en gångs skull göra era mammor stolta. Jo, vi hittar den här kärran på fångården. Tjuvkopplaren och kabam, här är vi. Väldigt imponerande. Jag... tackar er. Jag med! För denna tjänst tänker jag er fortsatt liv. Just nu.